Nygren och jobbar här på Husumfabriken som labbchef, vilket betyder att jag är ju ansvarig för det som händer på labbet, alla tester som utförs av de som jobbar här. Jag är utbildad civilingenjör i teknisk biologi, vilket låter lite konstigt, men egentligen så handlar det mycket om kemi. Och ju mer jag läste i den utbildningen, ju mer intresserad av kemi blev jag. Så att det blev i långa loppet så är jag nästan som en teknisk kemist. Den största huvudråvaran som vi har till vår pappersproduktion är ju ved. Och den här veden levereras till fabriken med båt, järnväg framför allt, men också via lastbilar. Den här veden då barkas, man tar bort barken och hugger upp den till små flisbitar som sedan transporteras in i massabruket. Och veden är ju en förnyelsebar råvara och vi vill göra så litet avtryck som vi kan på naturen och vår omgivning. Och den här röken som bolmar ut från skorstenarna består faktiskt till 99,9% av vattenånga. Okej, då står vi här på toppen av en av sodapannorna, sodapanna 8. Vi är 120 meter över havet och här har vi rökgaser som lämnar fabriken. Och när vi är här uppe så mäter vi flödet, alltså hur mycket rökgaser som går ut och hur mycket partiklar som finns i den här röken. Och det här kontrollerar vi regelbundet för att veta vad vi släpper ifrån oss. Vattnet som släpps ut i havet har passerat flera reningssteg. Och vi vill ju kontrollera det här så att vi verkligen vet att vi gör så lite påverkan som möjligt. Miljön är jätteviktig för oss pappersmakare och vi vill göra ett så litet avtryck som möjligt på naturen omkring oss. Så därför är det jätteviktigt att vi tar kontroller på både vattenomgivningen och så sen även det som går ut i luften då. Jag heter Jenny Hörnström och jag jobbar här på Emery. Jag började som jobba här och sen dess har jag halkat in. Och jag tycker det är väldigt roligt med kemi för att man kan aldrig säga vad som kommer hända. Här har vi då vår bestrykningsmaskin som är en relativt ny del av fabriken. Den gick igång kring 2000-2001. Och här tar vi in papper som vi kallar för baspapper. Och utanpå det papper så lägger vi in smet som gör att man kan få ett glansigt papper. Liknande som ett fotopapper men inte riktigt lika tjockt. Det som händer är att pappret passerar fyra bestrykningsstationer. Där man lägger på tunna lager av den här bestrykningssmeten. Och det här sker väldigt fort. Och den här skarven som man också ser här, den sker i samma fart. Så att det ställer väldigt stora krav på både papper och maskin. För att få slutfinishen sen på pappret, den här optimala ytan, så pressar man sen pappret genom ett nyp där man har hög temperatur och högt tryck. Ungefär som när man stryker kläder. Man har värme och tryck och så pressar man ut alla ojämnheter, så får man den här perfekta ytan. Ja, jag heter Marianne Andersson och jag jobbar här på labb och har jobbat i den här fabriken sedan slutet av 69. Vad jag håller på med här är alltså att testa bestruket papper. Och ett bestruket papper är ju då en smet på och sen är det alltså tryckt på det. Och stämmer inte färg och papper ihop så blir det dåligt tryck också. Kan bli dåligt tryck. Husumfabriken har funnits i snart 100 år. Och mycket har ju hänt sedan dess såklart och det har blivit större och bättre på alla sätt och vis. Men vi står fortfarande inför stora utmaningar. Och vi ställs inför nya utmaningar varenda dag.
Och här har ju kemin en väldigt, väldigt viktig roll. Och mycket av våra utmaningar handlar om kemi och lösa kemins mysterium.